Detta är en LibriVox-inspelning. Alla LibriVox-inspelningar är allmän egendom. För mer information, eller för att anmäla dig som frivillig, besök LibriVox.org. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland. Walters äventyr av Zacharias Topelius. Walters andra äventyr, som hände sig en dag i Sockerlandet vid Himmelsbacken. Ja, nu har du gott och varmt att sitta där inne och värma dina händer vid brasan. Sitt där och pjåka, du klemiga gosse, och skratta åt de andra, som är och nogna raktiga att springa med fröjd där ute i den frostiga vinterluften. Jag vill säga dig något, som du kanske inte tänkt på förut. Ingen klemig gosse blir någonsin en duktig karl. Det finns något som är värre än frusna fingrar. Och det är att i all sin tid förbliva en veklig stackare. En sådan gjorde bättre att sitta hela sitt liv i ett glasskåp. Eller leva och dö på en bastulave. Ty världen och livet är ofta hårdhänta att brottas emot. Icke duger det för en gosse att hava ett sådant fint frökenhull som ingenting tål. Ty då är det säkert att han en gång får slita ont i världen. Men det är något präktigt när solen skiner över den vita snön och bjällrorna klinga och medarna slinta. Och det går som ett huj nedför den hala backen där borta vid stranden. Den som fryser kan vackert bli hemma. Den som är rädd får stå och se på. Kälken har flinka fötter. Kälken behöver ingen häst och aldrig behöver han piska. Walter var en sådan som aldrig brukade frysa, om han också glömde vantarna hemma. Blev han röd om lilla näsan, så snöt han sig och såg lika glad ut ändå. Värkte fingrarna i kölden, så gned han dem mot varandra och slog armarna tillsammans. Rädd var han sällan, när han ej gjort något illa. Men då var han förskräckt för alla som mötte honom. Gud sätter alltid ett märke på den som har gjort något illa, så att andra människor ser det strax. Så gjorde Gud med Kain, och så gör han med alla. Borta vid den branta stranden var en mycket hög backe som, just för att den var så himmelshög, kallades Himmelsbacken. Där vågade aldrig någon köra med häst, men gossarna åkte gärna kälke där. Himmelsbacken hade liksom två avdelningar med ett jämnare ställe i mitten, och den som var rädd att åka ner allt från höjden, han började hellre i halva backen, till då blev farten icke så rasande. Nu var det en vacker vinterdag, och gossarna åkte av hjärtans lust på sina kälkar i Himmelsbacken. Somliga hade små flickor framför sig på kälken, och då fick man vara god styrman i vändningarna, och stundom hände att flickorna började skrika. Var icke rädd, nu går det bra, skrek och gossarna, och bra gick det, ända långt ut på isen. Men så hände väl också ibland, att där blev en kullerbytta i snön, och somliga miste mössan, och somliga fingo en skråma och blödde näsblod. Men inte var det så farligt. Om en stund såg man den börja på nytt, och det var lika roligt för det. Julgubben hade skänkt Walter en kälke som icke hade sin make. Han var järnskodd, kunde styras med tömmar, och man icke hellre styrde med helarna, och hette Pocky, bocken, för att han hann upp alla andra kälkar i backen och stångade dem i ryggen. Pocky och Walter vore ett par. Du skulle ha sett dem i Himmelsbacken. Där flög de högst från toppen, så att snön yrde som moln omkring dem. Aldrig såg man en präktigare kälke. Och Walter var stor på sig över Pockys meriter. Vid sidan av Himmelsbacken var en hög brant där ingen väg var upptrampad, och den kallades Sockerlandet. Till den som där for ned, han for in i drivorna så att knappt mössan stod upp över snön. Dit vågade sig sällan ens det som vore tapprast i Himmelsbacken. Men Walter litade på sin Pocky och företog sig att göra ett strövtåg i Sockerlandet. Sagt och gjort. Alla gossar och flickor såg hon med beundran på. Walter klev upp och Pocky följde som en hund efter honom. När det kommit så högt det kunde komma tog Walter tömmarna, satte sig och kommenderade marsch. Pocky lydde med nosen rakt nedåt. Huj, så bar det av med pilens hastighet rakt in i djupaste Sockerlandet. Först såg man ingenting annat än Walters huvud, sedan bara hans mössa, slutligen såg man ingenting mer. Pocky och Walter hade försvunnit i drivorna. Walter blundade när han försvann. Han kände hur han sjönk och sjönk, liksom när en vingskjuten kråka faller ner från björktoppen. Och så kom där en duktig puff.
När Walter såg upp stod Pucky och han framför ett stort slott av is med glimmande höga pelare och stora salar av blankaste silver. Där kom snökungen ut från slottet, klädd i vargskinns päls med ett långt skägg av rimfrost, och vid handen ledde han snödrottningen i lång vit klänning med en krona av isdiamanter i håret. Välkommen i mitt rike, sade kungen. Nu är du här och slipper dig mera härifrån. Jag tycker om sådana raska gossar som du. Jag vill behålla dig till min överste rumormakare. Och Pucky och du skulle komma till stor heder. Tackar för äran, svarade Walter. Men litet varm mat kunde ej skada. Det är länge sedan jag åt. Kom, sade snökungen. Så ska jag doppa dig i en vak med iskallt vatten. Och du ska få äta ett så delikat snömos som du aldrig ätit förr. För det är vispat av frusen dagg och sockrat med sönderstött is. Nej, jag tackar, svarade Walter. Jag tror jag är mätt. Ack, du lilla slyngel, sade snökungen förtörnad. Jag ska lära dig att försmå mina goda gåvor. Kom hit, snödrottning. Andas på den vildbasare och förvandla honom till en flygande snöfågel i vårt gränslösa rike. Nu andade snödrottningen, kallt som en isande nordanvind. Med detsamma blev Walter förvandlad till en liten snöflinga som yrde omkring bland miljoner andra flingor i den ödsliga rymden. Det var på en gång lustigt och mycket bedrövligt, men Walters största bekymmer var att få veta vad det nu blivit av Pucky. I detsamma slog han upp sina ögon och märkte att han låg hemma i sin egen säng och att hans huvud var tungt. Vid sängen stod far och mor och syskonen och sade, när de såg honom vakna, Gud ske lov att det nu går över. Vad? Sade Walter och satte sig upp. Åkte jag i med Pucky i sockerlandet? Träffade jag i snökungen som ville doppa mig i en vak och snödrottningen som förvandlade mig till en snöflinga? Hur kom jag då hit? Min kära gosse, sade hans pappa. Du pratar i nattmössan. Du har då glömt att du åkte som en tok med huvudet förut nedför den höga backen. Där stötte du ditt huvud mot en stubbe och kamraterna drog dig upp ur snön. Det övriga har du drömt, men ligg nu stilla och badda ditt huvud, så blir du snart bra igen. Var är då Pucky? Frågade Walter, som knappt kunde tro vad man sade honom. Pucky står med avbruten nos vid kökstrappan, svarade pappa. Slut på Walters andra äventyr. Uppläst av Måns Bro, Helsingfors, Finland.